Och det Lars, vet du. Problemet här det är ju att jag skulle ha tagit en sån här en spärr här, va. Men det får ju inte jag ta. Jag hittar ingen sån hemma. Det ska sitta en sån här grejer som spärrar här. Ser du? Vad fan, det går inte att få tag i någonstans. Det är bara att glömma. Jag ska borra ett hål där och sätta. Det ska gängas. Jag ska visa vad jag ska göra här, Lars. Så här. Sen kommer det en bricka däremellan här. Och sen så kommer det en platta här. Det får inte bygga för mycket. Jag tror det räcker. Fan, det är inte bra heller. Fan. Svär inte fribacken. För då kan du ha. Det kan kosta framtänder. Tänker jag rätt nu, Lars? Helvete, den här är inte rund. Den är, jag ska justera den. När man borrar ett hål här och gängar. Få tag i den här, va? Den här som ska sitta här, va? Det gör ju inte. Jag har ju mycket grejer, va? Men det ska sitta en spärr här. Men jag tror inte det sitter i alla fall sen. Det är så där det ska vara. Så ska det vara. Men, nej, det ska det inte vara. Men det kunde vara så med. Men han var så här, va? Fan, det vet jag inte. Han var så här förut. Jag måste röra det där rak, vet du. Så han inte wobblar. Sen ska det vara en. Vad heter de här säkerhets. Men nu ska jag inte göra så. Nu ska jag. Blir det för högt då får jag göra hål i den jävla kåpan här. Det gör jag ett hål här. Det har ingen betydelse. Det är bara plast alltihopa. Det gör inget om det kommer ut lite skit den vägen heller. Det sprutar inte ögonen på mig. Men det här är lite vetenskap. Så ser hur mycket det bygger här. Se. Det går inte att se. Jo, det går att se från baksidan. Om det är tajt. Då får man inte på någon bricka där. Men då får man göra hål i den jäkla plastkåpan. Så det är svårare. Ja, hur ser det ut? Det finns ju lite. Det är inte mycket inte. Hur fan kan de göra sånt här skit? Jag gör ett stort hål här bara. Det har ingen roll. Vilket jävla öde. Stenåldern. Ja, för det finns inte mycket att lira på här inte. Ja, men var ska jag få tag i en sån här sprint annars? Jag får inte tag i reservdelar. Jag letade igår så förbannat. Du ska inte tro att Biltema har något sånt här. Svetsa här. Jag ska justera upp den här nu så han blir. Han ligger på där. Ja, man kan sätta en bricka på bakstycket där kan man göra. Så kommer man upp lite. Tänk till lite, Lars. Så här. Då wobblar inte så mycket. Men har det någon sexuell betydelse? Det tror jag väl inte. Jag skulle kunna sätta den så här då. Ja, men jag ska hålla kvar kedjan. Så. Och sen borrar jag hål här. Det går inte att få tag i reservdelar nämligen på. Vi bor i Sverige nu, vet du. Det är internationella. Ja, journaler. Det går inte att få tag i grejer alltså. Det är bara att glömma. Ja, så när sprint vet du annars. Låssprint däremellan. Men den kommer inte att hålla nu. Svetsa här. Nu går den ju runt så här också. Det är inte bra. Den här, va, det. Om jag får tag i en sprint här så kanske han håller ett tag, va, men jag tvivlar. Så där får det vara, så. Och sen. Så lägger vi på där. Och sen lägger vi på. En liten, det ska vara en tjockare platta, sen på med en sån här. Men sen kommer vi högt med den skruvskallen sen, när vi gängar. En sån här. Vad tror du om det, Lars? Vad syns det är det? Så jag tår den där plasten. För jag måste annars få tag i en sån här platta, va? Sån här. Den här plattan. Åka till Biltema och snacka med dem, det är meningslöst, va? De har ingen backup. Och jag har ingen garanti, jag får ingen ny maskin. Nej, jag läckte olja från början, men han har läckt olja när jäveln hela tiden, så alltså, jag vet inte varför. Någonstans läcker han.
Han kalvar för mycket. Han ger för mycket, kalvar för mycket. Nu kalvar han ingenting. Vad skulle du göra, Lars? Är jag inte ute på rätt spår? Hålla på att svetsa där. Det går väl kanske. Men då ska han svetsa dit den här så här. Alltså. Vilmäcken, Ullemäck. Måste justera. Jag kan ju åka och fråga. Då slipper jag det här jobbet. Annars så gör jag så här. Misslyckas det, då gör jag ett hörn här, Lars. I den där. För där finns det gods. Jag får inte upp den här heller. Fila lite. Hittar en sprint så skulle jag kunna prova. Men jag har ingen sprint. Och sen går han. Han glappar för mycket den här. Glappen snilla. Därför jag har. Lars, det är därför jag har skruvstä här, vet du. Så jag kan jobba här ute. Förstår du? Det är ingen skönhetstävling. Men det är jävligt bra med skruv. 2 styckna skruvstä. Det är inte alla som har. Det är bara en ny arbetare som har förstått att man kan ha skruvstä. Det är ingen skönhetstävling, alltså. Det är det praktiska man är ute efter. Förstår du många grejer man har haft nytta av det här skruvstädet här. Så, ska vi se. Man får inte klämma in för mycket, för det. Justera. Bondplåta. Måste jag knacka ut den igen istället, vet du. Det är inte bra. Lars, har du tänkt till lite? Han ska vara konisk den här jäveln. Nu ska vi inte svära så mycket, Lars. Bara lagom. Det gör man på arbetsplatser, vet du. Det snackar man skitsnack också på jobben, vet du. Får man inte göra när rättan går runt. Ni får inte prata så mycket, grabbar. Ni måste arbeta, producera. 8 timmar. Är det så? Ja, en del är sådana. De skippar en. Det är ingen social arbetsplats, skriker de. Jaha. Kommer han lite högt upp. Nu så där. Den där sprinten där. Men han går ju runt nästan. Han går ju runt, titta. Det kommer inte att lyckas i alla fall. Det blir jag svetsa, vet du. Jag åker och svetsar den här. Se till, grabbarna, dra dit några lopper här. 4 lopper gärna. 1, 2, 3, 4. Så sitter han ju där. Han ska göra rent. Och sen går inte det, Lars. Då fortsätter vi. Jag ska leta efter en sprint. Jag har så jävla mycket sprintar ligger någonstans. Men jag vet inte var de ligger. Det kommer i alla fall inte att låsa. Får inte gå runt så här. Men jag har ju kinesisk lim. Ska testa det. Ja, man kunde laga avgassystem och allting med det där, vet du, reklamen. Det är 2 komponent, vet du. Göra rent här och sen dynga på 2 komponent här, massa. Vad tror du, Lars? Ja, det hjälper ju inte. Men det, enligt filmen så ska det gå. Då sitter det, vet du. Det är så jävla bra grejer så det är inte klokt. Ja, nu tvättar vi och åker till Karos bil. Han får hjälpa mig. Jag ska ta med lite kol åt han. Han blir så glad för lite grönsaker och här fribacken. Han är så snäll så. Nu ska vi se. Nu ska vi ha lite aceton här och göra rent här så svetslopporna brinner fast. Det som händer annars är att det blir det så loppjäveln bränner sönder den där på den här. Den här. Då går den sönder, Lars. Det är inte bra. Jag får tänka till lite. Har vi några gamla kallingar här? Ja, det går inte att kasta några gamla kallingar, vet du. Det, och tröjor. Det går till det här nu. Och hålla den i bilen. Det är fina grejer, vet du. Man ska vara ekonomisk. Nej, men det är inget fel. Varför kastar man gamla kläder för om man kan använda det som trasor? Vi slår alla hus och trasmatter förut. Det var sånt här, de var trasmatter. Hela huset fullt. De som byggde hus förr. Talk åt, de hjälpte varandra också förr, vet du. Det var ingen business på någonting. De hjälpte varandra att resa tak. Det var taklagsfester och på landet. Det var så förr. Nu hälsar man knappt på varandra. Eller hur, Lars? Hur är det i Hässelby? Känner du någon där i bya? Ja, du känner väl lite folk. Det är tur att man gör det så man inte är helt isolerad. Nu kan vi det här. Hej då.